ta ner det. Du kan ju zooma in lite eller så, ja. Nu ringer pappa, pausa. Ja. Då är vi tillbaks. För några dagar sedan ställde jag ju... Eller jag ställde en fråga på Instagram att ni kunde ställa lite frågor där. Som jag skulle svara på. Och så nu har jag valt ut några av dem. Som jag helt enkelt kommer ge lite mer svar på här i denna videon. Och vi kommer göra det samtidigt som vi käkar lunch här nere i Spanien. Och det gör vi givetvis med en pizza. Det blir... Fjärde pizzan här nere blir det. Detta från ett annat ställe nu. Men fortfarande på det napoleonska stycket. För det är det som är det bästa. Så det är det vi kommer att köra på idag medan vi svarar på några frågor helt enkelt. Jag tycker inte vi behöver dra ut på detta längre. Så vi kör igång. Blås lite gör det. Oj. Vilken tävling har varit den roligaste du varit med på? Det är så att man borde egentligen säga OS här, rent spontant. Men i och med att det var pandemi då, så blev ju det lite avtrubbat. Men fortfarande, OS har ju varit helt magiskt. Det är ju samtidigt en stor dröm att vara med där. Men samtidigt, Diamond League-finalen förra året när vi hoppade på torget där inne var också väldigt speciellt. Men toppen såklart, det är ju OS. Det är ju den helt klart roligaste tävlingen. Skulle jag... Åh, jävlar. Den har fan typ fastnat ju. När man inte äter den direkt ju. Nej, man ska inte ta med pizza hem. Den ska ätas varm på plats. Helvete detta. Mm-hmm. Hur långt hoppar du vid 14-15 års ålder? De som känner mig, de vet detta redan, men alltså, jag är sämst på statistik. Jag bryr mig inte för 5 år. Jag har inte koll på mitt egna. Jag har koll på den tävling som är närmast kommande och mitt PB för det året. Sen resultat bakåt. Jag bryr mig inte, men detta får ni skicka till Andreas Karlsson istället. Han har bättre koll på statistik. Så vi är 14-15 års ålder, ingen aning. Vågar inte ens gissa. Det här är roligt. När ska du springa första sträckan i en stafett? Eller någon av de andra sträckorna? Jag kommer inte köra första sträckan. För det är med starten och det är inte så bra på. Så jag kör tredje sträckan. Det är den jag brukar köra. Och ja, när det är kanske i klubblaget som är lättast, men annars har Mondo Duplantis då och jag har snackat lite om att vi hade tyckt det var kul att utmana det svenska landslagsstafettlaget. För vi påstår att vi är ganska bra på att springa hyfsat snabbt också. Vi skulle vilja möta dem, så det ska vi försöka få till någon gång. Det roligaste hade varit att få till det på en finkamp. Där ett finskt lag springer med sina bästa, sen har Sverige sitt riktiga stafettlag. Och sen så vill jag och Mondo sätta ihop ett eget stafettlag också som är sidan om. Som inte är med i själva huvudtävlingen men som ändå möter de andra dagen. Det hade vi velat göra, men lite svårt att få till. Men kanske någon gång. Men som sagt, jag vill gärna köra en stafett. Okej. Nästa. Kan du inte ha en tävling där vinsten är att få komma och träna med dig en dag? Det skulle jag absolut kunna ha. Så länge det ligger rätt i tiden. Så är det nog inga problem. Det kan vara lite roligare då. Inte i den perioden där vi är nu kanske, när det är bara sån tråkträning. När man ska bara slita och bli riktigt trött. Utan det kan vara roligare när det börjar närma sig tävlingar med lite mer teknik, så kanske kan följa upp den frågan om någon månad när det börjar närma sig. Så skulle ni kunna lösa det, ha en tävling där.
pizza är gott. Helvete. Jag sa ju det att jag har käkat pizza 4, kanske 5 gånger nu. Och det roliga är att jag har käkat pizza nu 3 dagar i rad. Och ändå blir man inte trött på det. Man bara fortsätter. När började du med friidrott? Och när började du satsa på längd? Friidrott började när jag var i 7-årsåldern. Skulle jag säga. Det var efter jag sprang i sånt här Calvin-knatet som finns nere i Skåne. När man som liten springer ett litet varv en bana och sen så vinnare får åka till den stora finalen så springer man där också. Så det var så jag kom in på friidrottsbiten. Men det var i 7-årsåldern och sen när jag började satsa på längd. Alltså, det var nog strax innan gymnasietiden. Alltså sen, man testade allting i början, det gjorde man ju. Men när jag verkligen gick in, det var ju när man började inse att okej, jag kommer inte bli en långlöpare, jag kommer inte bli en kastare. Det kunde man säga ganska tidigt på min kropp. Men, eller att jag inte skulle vara en långlöpare kunde man inte säga tidigt på kroppen, för det kan man fortfarande inte säga tycker jag. Men jag hade inte uthålligheten för det rättare sagt. Men själva hopp och sprint, jag har alltid varit snabb, även som liten. Och sen har jag alltid tyckt om att hoppa, så det var väl det jag alltid har tyckt var roligast. Men sen körde man som sagt det mesta. Men när jag, strax innan gymnasietiden, sen där under gymnasiet så blev det ju verkligen mer inriktat på längdhopp och sprint. För då man börjar gå lite mer djupare på det. Om jag var tvungen att byta gren, vilken hade jag valt? Det beror lite på när man hade valt att göra det. Nu så hade det nog blivit 3 steg. Tror jag nog. Jag tror jag har gjort det bäst. Men hade man fått spola tillbaka några år, så tror jag nog att jag hade kunnat tycka det var kul att testa även stavhopp. Det ser, när de väl träffar och det blir helt rätt, så ser det så jäkla gött och coolt ut. Alltså. Så hade man fått för några år som välja så, och inte längre upp då givetvis, så kanske stavhopp. Men nu, 3 steg, för att det är nog det jag hade kunnat bli bäst i. Nästa fråga. Nu har du testat Skåne och Göteborg. När kommer du joina oss i Stockholm? Alltså jag tycker om Stockholm, det är inget problem. Det är bara att jag har ingenting som knyter mig till Stockholm just nu. Så Stockholm kommer nog inte bli så länge det inte finns någonting som verkligen drar mig dit. Just nu så Andreas Kramer, en av mina bästa vänner, han har ju flyttat till Stockholm nu för plugget. Så han fick ju en anledning som man absolut inte trodde skulle flytta egentligen. Så man vet aldrig kanske, men inte som det ser ut nu kan jag ju säga. Just nu har jag ju, både jag och Lisa har träningen i Göteborg. Och hade vi inte haft det, så kanske vi flyttar tillbaks till Skåne där vi kommer ifrån. Men såklart, man har ju många vänner i Stockholm. Så det är ju en anledning till att flytta dit. Och det är bra jobbmöjligheter efter karriären. Nästa. Grattis till förlovningen. Hur länge har du och Lisa varit tillsammans? För det första, tack så jättemycket. Vi blev tillsammans i maj 2015. Så typ 7,5 år snart kanske. Så några på nacken har det blivit. Nästa. Följer du något kostschema under säsong? Nej, det gör jag inte. Jag borde nog kanske göra det lite mer. Men jag har pratat med Jannik om det och än så länge tycker vi att min kropp håller sig väldigt bra. Jag har hållit mig skadefri på ett väldigt bra sätt. Jag har energi när jag kommer till träning. Jag kommer aldrig så här helt utpumpad på något sätt. Så nej. Sen tror jag absolut att det hade funnits lite kanske att hämta i det. Att jag skulle kunna
vässat min kropp och form ytterligare. Så det är nog någonting som vi... Jag har ju en kostrådgivare, men för att svara exakt på frågan så har jag inget kostschema som jag följer, utan det är mer att jag kan bolla lite idéer om den här personen. För att trilla tillbaka till den frågan om att flytta till Stockholm. Det hade inte varit mer nice egentligen att ha ett ställe i Sverige och sen ett ställe här i Spanien. Fan vad jag hade velat ha det. Kunna åka hit fram när jag vill. Och bara ha det gött bara. Vilken mat hade du inte klarat dig utan? Det här. Pizza. Pizza och hamburgare ligger mig väldigt varmt. Sen även pasta. Många pastarätter är så jäkla goda. Men napoleonsk pizza och en 300 gram smashed burger. Shit alltså. Jag är Erik Johansson, som ni har sett han jag spelar golf med. Vi åkte ju till, jag kan inte svära exakt nu, men Nacka tror jag att det var. Lisa, var det Nacka? Nej, jag vet ju fan vad det var. Nu snackar jag nu en jävla massa skit här. Vi ska kolla, vänta. Jo, Nacka var det. Vi åkte till Nacka till ett som hette Funky Chicken Food Truck tror jag det var. Och som ska vara ett av de absolut bästa burgarställena i Sverige. Och en som sa, det var ingen besvikelse. Fan vad god de var. Verkligen cred till dem där. Och snabbt gick det också att få maten. Varför blev det längdhopp? För jag tyckte, som jag sa, när jag tyckte om att, jag ända sedan inte tyckte om att springa och hoppa. Men sen så, varför det just blev längdhopp av sprint och längdhopp, så det var det jag vann i. Det är kul att vinna. Det valt en ensam sport, individuell sport som sagt. Det är kul att vinna ensam, samtidigt som det är kul att vinna ett lag också givetvis. Men här påverkas jag inte av någon annan, det är bara jag själv som kan... Som bestämmer hur det ska gå egentligen. Vill jag träna mer för att bli bättre, eller vill jag fokusera rätt eller så här, så är det bara jag själv som styr det. Och ingen annan kan påverka. Så när man börjar vinna lite mer och redan sen liten i längdhopp, så blev det lite roligare såklart. Så det var nog därför det blev längdhopp i friidrotten. Vad har du för spikskor? Jag antar att du menas i längdhopp då. För jag har ju väldigt många spikskor. Sprintskor. Längdhoppsskor, preseskor, möjliga spikskor, men modellen som jag kör med Puma heter Tokyo Future Jump, tror jag de är. Det är inte en sens, för jag är med och utvecklar den nya skon hos Puma. Men jag har inte valt att köra in än så länge, för att den kom mitt i säsongen och det kom lite dumt. Så sett, så jag har inte kört den, jag testar några tävlingar kanske till nästa säsong, men än så länge kör med den tidigare modellen som de hade. Vad föredrar jag mest, Skåne eller GBG? Oj, svårt. Alltså Skåne känns ju mycket mer hemma fortfarande, samtidigt som Göteborg är en trevligare, mycket trevligare stad. Betydligt större än Malmö och så. Men samtidigt mindre än Stockholm. Så den är egentligen perfekt i storleken. Man kan snabbt ta sig överallt. Men... Fan, det var en väldigt svår fråga. Just nu... Göteborg. Men jag tror om några år... Om man tänker så här i ett större perspektiv, om man tänker så här med vad man vill slå sig ner i framtiden, så kanske det blir Skåne ändå. Hem igen. Tiden får visa det. Nästa. Först lite dricka. Vad har du för tankar efter OS?
Har du kommit över det? Absolut så har jag kommit över det. Men det är fortfarande ett minne som samtidigt är väldigt kul att man har varit på OS, men som samtidigt svider lite i och med hur det blev med det sista övertrampet, där man var så pass nära men samtidigt så långt ifrån, i och med att det var ett övertramp. Så, såklart, både ett väldigt fint men samtidigt lite jobbigt minne, men absolut, jag har kommit över det och känner mig nu att jag vill jobba stenhårt för nästa OS och göra ännu bättre där och förhoppningsvis kunna placera sig uppe på pallen. Det är ju ens största drömmar, såklart. När är bröllopet? Nu är med att vi förlorar det. Jag har alltid egentligen sagt att jag vill ha det inom ett år. Men jag vill egentligen börja inse nu att när man är idrottare så här så blir det svårt att lösa när man gör nu, om man inte har börjat planera redan för ett bröllopsavfall. Så blir det svårt att lösa det på så kort tid, i och med att när utomhus, man vill ha det på sommaren när det är bra väder, eller det vill vi anta. Vi har inte snackat om det, men det tror jag för givet nu. Att på sommaren efter vår säsong, vi kan inte göra det under säsongen, och den håller på till en bra bit, eller in i september vanligtvis, så det kan ibland gå ännu längre. Och då har vi bara 2 veckor på oss där sen och på den vilan att få till det, så att jag kan inte säga exakt, men förhoppningsvis inom en snar framtid. Inte allt för många år väl. Okej, nästa fråga. Ditt mål för innesäsongen. De tog ju bort inomhus-VM i Kina. Och det tyckte jag i och för sig var väldigt skönt, för vi planerade, jag och Jannik, att ändå inte vara med där. För det har blivit så många mästerskap nu och man har... Vi drog väl lite den slutsatsen efter denna utsäsongen, i och med att det har varit en... Det var en säsong som gick lite upp och ner för min del. Började bra, lite sämre, sen höjde jag mig lite inför ute-EM. Och sen blev det lite sämre igen. Och vi drog väl den slutsatsen att... Ligger lite back i träningen, har inte riktigt kunnat följa det schemat som vi ville ha. Så vi hade faktiskt bestämt oss att inte vara med på inomhus-VM i Kina. Så det gör ju att inomhus-EM i Istanbul istället blir det stora målet, såklart. Att dels försvara silvermedaljen, men samtidigt också kanske att kunna höja sig ett snäpp. Hade varit kul, får jag väl säga. Okej, vem är snabbast? Du eller Carl Bengtsson? Ja, du är Carl. Svårt att säga, jag har inte mött Carl på länge. Och han har ju höjt sig ett rejält snäpp på den biten. Men... kanske, ja... Jag är givetvis med honom och utmanar honom på 60. Jag utmanar honom på 100 också. Sen börjar väl gränsen gå lite där på 150 där. Där blir det tufft. Vi har inte... Oj. Det står ingen riktig distans här. Så snackar vi upp till 150 så är vi nog, kan vi nog matcha varandra. Men efter det så, då lämnar han mig. För då kommer lite för mycket uthållighet in i det. Och det pallar inte jag med riktigt. Så 0 till 150 så kan vi vara jäkligt jämna, svårt att säga. Men efter det så tar bängan en. Hur ofta tränar du? Det beror också på lite när, såklart. Men... just nu, ingenting. Nu tränar jag på att äta pizza. Men annars nu i den perioden som vi kommer gå in i så kommer det väl bli måndag till lördag. Och vi brukar alltid ha vila på söndagar. Så det är väl måndag till lördag, sen är det lite olika om man kör dubbelpass någon gång eller inte. Men brukar inte ha jättemycket av det. Så det är väl det, hur ofta jag tränar.
varje dag förutom söndagar? Oj. Berätta detaljerat hur du taggar till innan en tävling. Oj. Jag har väl en liten rutin, det är att vi går upp ungefär samma tid alltid, vid runt 9-tiden. Och sen vill jag ha en kaffe på morgonen. Jag dricker aldrig kaffe annars, men på tävlingsdagarna så tar jag en kaffe på morgonen. Sen går jag upp lite på rummet och tar det lugnt igen. Detta är ju såklart förutsatt att det är en tävling som de flesta nu går på kvällarna runt 8-tiden kanske. 7-8-tiden på kvällarna. Går upp på rummet, chillar lite. Sen går jag ner runt lunchtid och käkar lunch. Och efter det så antingen så kan jag gå upp på rummet igen eller så går jag en liten runda. För att så här, hålla kroppen igång. Ta kanske en liten kaffe då också. Och sen chillar vi igen bara. Det är bara att ta det lugnt och inte jag har av mig onödigt mycket energi, framförallt att inte ligga och tänka på tävlingen på rummet, utan jag ligger ofta och gör något annat. Kan man spela på telefonen, kolla någon serie eller så. Sen gör man sig i ordning för tävlingen. Och där är det viktigt att också att ha med sig en Nocco-bur. Efter Noccon där så är det väl bara ja, då är jag redo. Och sen är det bara att köra på. Ingenting att hålla igen. Okej, nästa fråga. Varför tränade du inte i skor när du var liten? Alltid i strumpor. Ja, eller barfota väl. Ja, alltså. Ni vet det där barnet som alltid. Som man nu framförallt när man är äldre så kan man titta på små barn eller barnklass. Och så här som när de har idrott eller så ser man alltid den jobbiga jäken. Som aldrig lyssnar eller som bara springer runt. Den personen var jag. Jag var en riktig pain in the... Lyssnade att jag sprang runt och hade alldeles för mycket energi. Och jag tyckte väl det var... Det var väl skönt att... Att köra utan skor. Det, jag kommer ihåg, länge, alltså sen ung upp till en viss ålder, kommer inte ihåg. Alltså det var ett bra tag. Alltså... Jag kunde inte ha för stora skor, alltså en sko var tvungen att vara väldigt nätt på foten. För annars tyckte jag det kändes lite som en tegelsten. Jag kände mig klumpig, jag kände mig inte lika fri och så det kanske var det som gjorde att jag ville inte ha skorna på, för att med strumpor eller barfota så hade jag grepp hela tiden i marken. Jag kunde leka, kunde klättra, jag hade full kontroll med fötterna. Och med skor så tappar man lite den, så... Och det tycker jag i och för sig idag också. Jag tycker det är väldigt skönt att träna barfota och sånt också. Samtidigt som jag uppskattar också att skor i väldigt många övningar nu när man ska blåsa på lite tuffa. Så, ja, kanske det. Ingen aning. Och typ glömt också. Det här. Det är ändå kul. Jag har fått väldigt många frågor. Så jag kommer ju behöva välja ut några idag som sagt. För jag kan inte ta alla. Så det är om jag gör detta flera gånger givetvis så kanske jag kan snappa upp frågorna igen. Minns du när jag kallade dig för Tobias Monster när jag var liten? Nej, alltså... Tyvärr inte. Men jag kommer ihåg dig faktiskt när jag art tävlade. Och så kunde man se dig sitta sidan om längdgruppen och rita och hålla på så här. Så jag kommer ihåg det. Men jag kommer inte ihåg att du kallar mig Tobias Monster, men nej, inget jag kan minnas av faktiskt. Kanske om vi kan hitta någon film på det. Jag kommer ihåg att våra föräldrar filmade ju väldigt mycket när vi var så små. Ja, men jag känner mig ganska kvar där. Det är många frågor som är så lika också, men... Eller här en till. Vad har du för syn på konditionsträning? Onödigt som längdhoppare eller inte? Nej. Det är absolut inte onödigt. Vi kör en del av det. Jannik tycker framförallt det är väldigt bra att ha en hög intensitet i träningen. Att man hela tiden
Man får inte lalla runder för mycket helt enkelt. Man gör en övning, går till nästa övning. Jag vet, det är många som gör en övning, sen ska de gå och snacka lite, de ska gå och dricka efter var övning. Så passen tar 3 timmar. Men vi brukar kunna köra ett pass på 1,5 timme, tar de flesta max, kanske 2 ibland när det är lite längre. Men det är hög intensitet i det. Men själva konditionsbiten, visst, alltså jag springer inte supermycket. Oj. Nu får vi gäster här. Nej men. Hallå du. Det här är en likadan ras som vi har hemma. En kavapuhund. Och det är grannarna här som har honom. Jättesöt är han. Bobby har vi fått höra att han heter. Ja, det är fint. Nej, men så, om konditionsträning, vi kör lite kondition så här. Löpning 3 km rundan brukar vi inleda med nu under uppbyggnad, så att man springer 2-3 km. Men så det blir ju där, men herregud, ja, vi mäter liksom aldrig några laktatvärden så som långlöparna gör eller håller på det sättet. Men sen är det viktigt att ha en styrka i sin löpning, att man orkar hålla steget uppe en längre tid, som att det bara håller för en viss typ av sträcka, en väldigt kort tid, och sen tröttnar. Så det är ju, för vi är ändå ute på banan under en längre tid på vissa tävlingar där man måste hålla energin och allt uppe. Men så lite svårt så här, kunde hon, ja såklart, men det är ju inte den primära delen av vad jag gör, träna kondition, absolut inte. Men det här kanske var en peak också här från hundens sida, att det har snackats mycket här nu. Så pizzan är borta. Jag tycker att jag avrundar här, så det är bara att skicka in frågor om ni vill att jag ska göra fler såna här. Så är det bara att skriva på antingen här under i kommentarsfältet eller till mig på Instagram. Så ska jag nu kunna lösa det utan problem, att vi kör fler såna här. Om det uppskattas. Så, och jag har fått lära mig det nu. Ni måste hjälpa mig att både gilla och kommentera och prenumerera. Det kan ni inte glömma, okej? Okay? Nej. Nej, exakt. Men gör det, så ses vi i nästa video. Ha det gött.